Vad gör ni, grabbar? Vi drar. Danne sitter där. Fan, Danne! Du är stark och ett monster. Du är typ Shrek. Kom hit, för fan. Du är Dolph. Dolph Lundgren. Ja, men då. Om vi drar. Jo, men kolla, kolla. Yes, ja. Baby! Den där ska jag jämst på. Ja, vi måste knappa. Får jag säga, ursäkta. Kan ni få en pose? Tack så jättemycket. Har ni något att säga? Vi säger att den här ska jag jämst på. Det här är jämst för att man målar, han är 3,8 meter. Nej. Om man målar dit ett fläck så, lite snett så, då blir det 8,8 meter. Det blir 8,8! Det är en riktigt bra bräda, eller vad säger du, Malin? Det är kex på plan. Om man kör en sån 8-8 bräda och Jens ligger på den, för han är rätt kort, det blir typ klassisk hawaiian. Ja. Och med det tackar vi för ikväll. Tack så mycket från Berit.